Hej, jag är Tatti. Hon är Alex. Ja, visst. Vi är på jobbet nu. Tur att jag ska gå hem snart. Ja, hon dissar mig. Berätta vad du mer gör på. Berätta vad du gör från onsdag till fredag. Ångrar, när då? Ja, med mig. Ja. Nej då, helt ärligt, hon ska dissa mig. Onsdag, torsdag och fredag. Det får Och hon inte. måndag. Och måndag också. Och tisdag är hon ledig. Vilken dissare. Nej, då hade jag faktiskt tänkt att komma och jobba. På tisdag? Ja, kanske. Ja. Ja, kanske jag beror på vad hon känner för. Nej.